Ja, så ser vi väl att kommer ner till Mäntner och Sjöfåglar för det. Är vi färre igång vid 17,5-finalen av Champions. Som det så tjocka skärmen så blir det Remi Gordluke mot Jan McIntosh. Vi får få spelarna i den här paddeln kvar och då tycker jag Jufra. Ja, så här var vi finner på spelarna och paddeln till 17,5-finalen av Champions. Det är en distor som är bäst av 9-17. Vi har två man som flera förnar i år har mött bägge i halvfinalen och finalen. Det var kanske i år ett synder över hala av Peter och Ona, men det är män som har prövat allt det för sånt där. Vi har sett där flera förnar på paddeln långt vid det och här ser för att göra allt för att jag gå och distvant. Jag får få Christian Johansson vid mina liator och tar vi att sätta den distan igång. Får några kapoilar hittas upp i åren där för ordentlig igång vid det. Ja, Christian, vad säger du nu? Ja, det här är en spännande dist. Ja, jag alltid det är ganska den mest jaune distren mitteltvarspelare. Är hettar ända tog av finalen för. Ja, det är det. Det är ända tog av finalen i fjör. Ta vinner Remi. Ta vann Remi. Och McIntosh heter det är 3 av finalen John. Han vill 2 i finalen uträck Arnsi. Har finalen skapat mot Jaun, Johan Måste. Det är så halvfinalen, men han släppa nu ut 3 i det. Ja, det har inte halvfinalen, ja. Nej, han kan släppa ut här. Ja. Ja då. Men det var ju få kontroll på försvaret nu och mål och ja, jag ser det bara men visst har bara finna och det slacker över för att chattens. Nej, det är jag inte. Jag minns rätt så smorde det med Janne i finalen i fjol. Ja, jag har det med lite av alltid. Jag tror spelande han spelat väl. Remi över.
Jag menar att Remi har bara tappat 2 set i kuppen fram till detta. Han vann 4-0 första roa. Så vann han 4-1 Oddfen och i menar att han vann 4-1 mot Resmar. Ja, får det läsma. Ja, det var så Remi spalt. Första set och vunnit 12 i kuppen här fram till händade stund. Det var ju bra tryggt spel. Jansen lägger ut. Tuttinga lägger ut, han är där. Ja, han är det. Jag minns en kapping i Danmark. Vi får en gång ofta, så är det till Danish Open, så var Annika, som vi såg på sitt final till kvinnor, nu var vi just nu. Hon skulle möta Fallon Sherrock, som var en av Hamsens bästa spelare. Det var livet som precis Annika, så nu checkar Annika. Och då är det glad, hon var bollen. Ja, och det var nog det enda som var. Ja, det var som Andreas där, men alltså, hon var bollen, det var det viktigaste. Det var nögt. Nu snackar jag om att Remi har vunnit nu. Distan är pura tryckt fram till händan till Heo Jan Sanjas George. Han reser vunnit 4-0 Ingas Mi. 4-1 mot Hans Eivind. Ganska större sigur och 4-1 mot Jörg Markberg. Det är så bara här bara tappt 2 set av vi sa halvfinalen. Då säger vi McIntosh är den kapitän morgon. Och Jan säger efter det att Sujan Torsson Open här vant och det lut. Ja, det säger han. Det är just det vant och det lut är Torsson Open. Det här är nästan då ta ända vi vinna. Ja. Och han måste storspel i långrun kom till kaffisen. Men Jan var ju testspel som spelare spalt i Torsson Open så vill han så svära sitt till att han spelade en brandtest i semifinalen mot Rona ta och vann så i finalen mot svenskarna. Remi är så gott att Remi. Jag typ pass på. Remi här så tror det blir hela kast så. Ja. Han är att kontrollera kast. Ja. Naturligt kast. Jan ser ut som siktar ner det trots allt. Ja, Jan i halvt Jan hever åkt i färn långt fram även när ger nu. Ja. Jag tror det är sitter på in upp på det för det. Ja. Ja. Det är mer så klara för Monies. Han har det tagit sätt. Ja, det är genast. Så Jan Ferreira sätt så det som vi vanligen kallar för stolter. Ja, det är stolter alldeles det så plus det är utlägg igen. Ja. Det är utlägg igen till rätt. Det är spelat ett siktning av gör det är. Ja. Här är det inte han har hade visst där. Hade visst där. Men det sånt igen någonting. Det är ja. Affär 100 det är stadigväk en lutching som är rolig och Remi tror jag på det double 2. Första boll pura tryck. 16 bollar. 16 bollar bästa sättet vi då ser ja, och sen. Skärmen där går sker. Jag vant tillbaka bättre detta. Det så ja. Och då ser jag att jag från sättet så vant jag. Ja, det var inte jag som får. Det var inte jag som får. Kanske chakra med läsa på men och det är kanske akkurat med läsa på. Ja, akkurat med läsa på och nästa vi får bättre tror jag. Eller ja, så får den finalen med dem så är det Remi Peter, så det var män som vänjer samma tackliga. Spelar samma fredag, jag känner väl någon annan. Tar ringa så nerven hon i TGA och tar standa sen och också ta samma som standa chattlaren träna. Jag tycker tackle går bli och så det gå finalen. Ja, det kan. Oj no fors. Ja, han finner ikke. Han finner ikke. Her skulle jeg bollar åpne seg igjen, og sen skal jag ska bara till vinna Remi in till. Så sa det hvis du ikke med allt annat så är en honalig månad tror jag. Ja, det går på allt här ser vi. Ja. Att det är internationellt stöd. Ja, det är det. Att det är helt upp i jogg. Men okej, vi bör komma något annat sätt. Det är ju stöd i det här. Utgångspunkt är att jag kan bara fettla. Ja, det är pleat att göra det. Det kommer långt ut. Det är möjligt. Ja, det fettlar 5 i en kast här så kör ska. Ja. Det är
Alltså du ska allt alla tunor här och kasta alltså tripplar ska sitta alla tunor lätt average i på en väg. Eindhoven. Men det ligger en average upp i några forsat. Du sagt att professionella spelare spelar vi en average på några forsat utan att tar kunde just komma upp på till 100 men det kan Remi just. Ja, jag vet inte om vi var sen här, men vi var sen uppe i första. Ja. Det var hela distrikt på 21 Det är Ja, McIntosh kan spela bättre heter han får komma igång. Trusch skor, inte skor där. 135 efter det. Att träva oss med nychantal, alltså fast nychantal 135. alltid Jan hever inte alltid det visar då han kommer i moden då fjärs. Jag vet inte om han ligger i helt. Jag vet inte han ligger i ut. Ja, det är ganska det. Men det är också att det är så viktigt att det är i spel viktigt det är så det är spel att vinna det spel i rätt ny spel. Det är så 135 kvar för efter så stackar vi andra triple nychan. 133 och 2 efter. Ja. Vi har spelat Stora mån. För han är 20 år. Nej. Jag bra på doppel. Ja, så dubbel 20 nu så är han. Han lockar han så han kör långt här men jo han är här. Orange winner. 2-0. 16 orange det är okej. Ja. Så jag ser att så det smätter ska inte på orange. Halt för på orange ska helst inte. Vi det nästan inte rockna vi det för på orange. Jag tycker det är på orange. Nej. Ja. Janne så inte ju upp. Men nej, det är viktigt annars. Janne ringer läsa avväsning i uttryck om man hellre att det går väl lite land naturligt. Det är sagt att det är. Nej. Jag hade det med mig men när man läser av i annars uttryck att nu är han tänder då nu är han uppgivande. Janne ringer läsa av sommar. Nej, vi får alltså Janne är kan lucka till den. Men det är ju sagt väl att det går väl och nu är det pura roller men så Jan snabbt Janar 2-2 eller så något så så har du hållit en annan situation. Ja, det gör man. Det är viktigt, det är viktigt igen att ha färdigt så att Ja. jag tror 3-0 till det blir det. Jag ska chip 20 lugga. Jo. Det är Men jag skulle tippa från nu så har jag sett mina pengar på det. ja, jag tycker det är mycket gott. Det är det. Men okej, att det är Jan är han är där. Louis hack framåt på det kast framåt. Men det utläser Jan han ska vara framåt för att köra vi. Men han så lite framåt att det är mitt festner ja, alltså man kan lucka. Ja. Remi huxar eisen långt då han kommer i möte. Det är mig också långt upp jag tror. Ja, jag tror att du ganska här på också kvar för efter oss. Det är Han känner kombinationer. ja. Det är så otroligt viktigt. Det känns som kombinationer. Det är alltid det som säger där Som säger vi alltså det är det. Du kan få fler på där och runt till den så. Rätt upp. Jag vet inte om Jan klarar 102 i fjör det är det. Ja, det görs för runt på. Ja, nej, under förhåll till skåpen nu för det var så kör. Ja, det var så att köra. Jag kan nu så där på eller hunger mitt där. Det är så svårt. Nej. Det är så åter en skälstanta och Remi det boll vi åter. Så är det Så han ger det för det är han fick trutcha gröna. Han fick trutcha gröna. Nej, rätt att det är. Ja, det är ju men så han ger det för det och vi har hört en annan scen jag just med så här så att det inte först för det han ger. Jag tycker klax så går det för 100 vi 2 dagar. Men det ger det att vi inte har bruk för det där. Trippeln. Ja, tills det. Nej, Remi nu ja dubbelt det är han inte vana kastat. Han är kanske inte vana. Han lyckas stå som att lära. Nej, han fick ett dubbel 8 och 6 set. Det är inte något gott att hälla inte. Det är som aldrig rejast. Det är manglar 6 i allt. Dubbel 16 till han, eller 8. Nej, han nu får han för nek. Remi dubbel 3. Han är Remi inte vana kastat dubbel 3. Han är inte vana ända. Ja, första boll. Nej. Det var så bra. Ja, första på topp 3. Det är gott. Det är ju chock nu. Han är inte vana kastat dubbel 3. Han är inte Ja, vana. de tror inte. Han är inte vana ända stöllen. Han är vana lockar han kommer ner.
Trusch. Jan hever några fjäppar ut i salen, men jag vet att detta var en tung målbräcka för Jan. Nej, det tog med för sig, det var det helt Kan sikkert. vi bestämt. Det var tro på sig 100%. Ja. 24. Jan skriver Ja, men jag ska börja få tripplan. Det var så ett ett litet. förrjun kastet, annars klarar han inte att fylla vidare. Det är inte snack. Det är min första tripplar går kast. Ja, det gör han. Alltså, vanliga längd väck för det. Han får 3-0 som Jeremy Chase han är trycker 3-0 hur näck bättre att vinna. Om det känns sett så bättre att du först ner tempo alltså. Det är farligt, du slappar det av. Det Det är nästan som en fotbollslig som får tror ni hålla sig och bara släpper gassen så att det kan vara farligt. Det måste få hin upp att trycka på det. Och tror in på det men så Ja, så blir det farligt att. så ger vi in initiativ alltså. Ska man helst inte göra. Hans forsvar så väntar jag på ett spel igen kommer. Inte kom den, han var klar vid den. Det var väldigt sent. Det är ganska Förr i andra det är ganska som stad. skapande sen ja det. Första vi Jag kvinnor. kvinnor, ja. Jag vet att Lloyd har finnit en där, men det är ju männen har finnit, men Lloyd har finnit en. Okej. Så kvinnor kunde ha få det, ja. Ja, alls säkert. Visst det spalt eller väl med lite semt så semt där. Jag tror de spalt väl. Ja. Trusch. Det är för att skåpen säger han vet det enaste och det försöker vi så vi har. Ja, jag fick ögon Fick jag den nästan. Jag fick final i final. Rätt den är som hon. Nej. Rätt den är som hon. 28 sen. Så var det att jag visst. Ja, nu är åter skafta skärmen Jokos här ute in. Ja, men det är rätt att. Nu är han för fjärde efter, va? Så nu lägger jag. Han är fjärde efter, Ska vi ja. så spela. Ja. Jag hade Jan hävt han också fast att vi tar manglar 5 så förändring. Det har vi sen gör fler för. Rem släpps ut köper och Lucas och Jan per tror jag ganska 6 på det upp. Ja, det är en grundboll nu. Ja, det var det. Ja, fick han det var det är så vi gör det Jan inte Lucas och Rem kommer på fjärs. Det är ju helt första i final. Det var så jag Jan. Nästan så som loppar igen. Inte lockar Jerry. Ja, men man visste inte det var garanterat om det fjärsa. Men han tog han. Tror jag att det är fast spel sin målsman går. Ja, han tog han. Jag går på listan. Average vi tar så igen i första till alla i mitt just Ja, nu. det har klarat det ju allt det snällt. Jag sa att Remi spelar med en Olsman i Danmark så där här så Olsman är till en av toppspelare som är oss. Remi tappar 4-2. 23. Vi står under 3-2 till jag tror Gary Robson det tror jag alltid så. Jag tror inte så det går mycket. Ja. Han är en av toppspelare som är och tar står under 3-2. Tar ständ manglar Remi 100 och 4 trusch. Och för tjej. Så Remi finns en score ta så det är att 100 score så vann han. Ta sett så 3-3 och så kunde allt hänt. Ja, tack han. Alltså Remi kan gott för att det står. Ja. 100. Jag hade helt inte att Remi i fotlar vänning nu. Jag hörde han med sig att Jan i Asien att han är alltså det är så fotlar vänning. Det tar helt svårt. Ja, men att han är ju på det är vant han är vänner vänning. Men Tier kan vinna till Ferguson. Jo. 100. Han släpper till Luisland som spelar en kapping eller ena kapping det är så tror jag 4 kappingar i vikskiftet ja. Och i august minns man det. Det här passar väl. Här är allra bäst där spelar i norra London. Ja. Det är så du professionella samband. Det är som i boxing, det är flera samband. Akkurat. Där är ett professionellt och ett för amatörer som där lägger pengar och i. Jag vet också alltså har vi den Nagajera i Chapitset alltså General Preston alltså har vi Nagajera här. Det var fjör och Jordan Point så innanför det skandinaviska PTC vill jag säga vi det har också ja. Då du så kommer in i det bräska parten ta Holland eller också så vant det var trubbel. Och det var så att det är brettar och Holland som dominerar totalt. Ja.
Så är det Lutsen i Australien Ja. och tyskarna i Pyra på komma vi och Ja, och kanske det var kappingar i Tyskland, men det var inte om det tror spelarna så det går. Tyskar man att det stora skott alltså. Här är Max Hopp och så där Schindler så är det inte andra ordentligt som är tar ju inte gång på toppen alltså. Topp på så där. Håller det var nekva. Håller Nu det toppen sig. till mig så här. Kan vi tro lite av det på eller lägger. Ja, då kan han köra fem. 4-8 Remi. 4-8. Jag ska göra med något sätt som rätt. Ett fotbollschat. Ja, ja. Det vill se. Det vill se. Nu ska jag gärna något sätt som rätt för jag kommer från annan. Det var inte changer. Ja, det är så kvinnofinalen. Ja. Det var det. Här är Det var det första finalen den. Vad vet. Det är det liv så har vi tror jag finalen. ja. Vi har lite pausa i mitten här för att till finalen. Ja. Kvinnor har inte spalt nu i en goda låt så är det här rimligt att släppa igång det. Det skiter på år med varje så Ja. Det är kanske att det stämmer att han har det. Men nu har vi Jan Knudnas roparna så han ska alltså inte få resten nu till livet. Det går. Ja, det går så vi har några pauser i mitten alltså mitteldisten att folk kunde gå ut att få så luft och stretcha sig på inne. Swish. Det ser synd jag då men vi har lite gift tack. Det är östra vantat att det är det är Remi som första Stavsson. 26 akkurat det stöv det här så att för att det är skrat. Att det är för att det är tvärgärn. 26 gånger det gott att få in. Jag säger inte det så att det är skalt här och alltså. Så framåt 26. Man 6-7 det tal som där spelar de alla ringas att få. Jag tror fler fått tro ju grynet. Ja, ta du spjärt på innan Janne rundan 20 där. Jag sa stå. Är han ju nu det ja. Han lever. Ja. Ser det upp så ju ta gång rätt för sin. Det vill Ja, säga. det är man kör Janne och det gott riktas. Nu sagt ordentligt att han är här uppe. Men han vill gärna ha ett försvar ända spelar vi Jo, inte. men alltså Remi för störst nu och spelar det. Jag räcker inte kunna. Sint vi han där alltså han har spalt. Janne är bättre där, det vet. Ja, men Jan Tepper är så liv för det. Ja. Så de finns ju step i likabysen och Och så final Janne. unga final men tvär bronse. Ja. För han lagt en Ludsindra pressa han här vi skora. Det är absolut gott. Det var nästan jauna. Remi är uppsatt på att lucka det är ju så unga lött oj. Han får så 20 först mot gången fram. Men det är sista sättet. För han det tror jag så sätt jag lucka. Nej, han får inte 16 där. Så han släpper köpa och lucka. Så det är stil det sätter fram. Jan för det var stolt över sig för det sättet. Ja, det är Jan för att reja bollen. Jan för att bollen och så satsar han på att få en rejan. Ja, för att det okej. Oj, då fjärde för triple set. Så för han alla sluckar. Vad typ säger han? Han fick inte strubblen, han bara sluckar. Så släpper Remi att. Och så kastar han. Så tjocka på där upp 16, då kommer finalen till teker Remi. Det är Remi. Ja, det är han kastar sista på den lugga giltiga 20 eller magna förutsätt. Ja, det är bort, han får bort. Ja. Ta hem man ju upp då man gör det. Det har hänt i upplagt Arna Breyer. Jag vet inte om det är för. Nej, det är ner, men inte det. Vad mål kan så det förutsätt. IQT. Jag vet inte om Jan för Hässlän och så för han sig rätt upp sig igen, måste jag? Ja, men alltså jag också jag ska lägga ställa lugga, vi kan rätt upp sig igen. Han för rätt så. Jo. Men det är så färdigt. Han är säkert lägga lugga. Det kommer ju olika tull. Ja, det är farligt. Han är säkert lägga lugga så aktion så ofta man så någonting som upp sig igen. Men det var det. Här är Oluxalia när som där färdigt ju. Och det så ska vara golv. Ja, det var otroligt. Nu är Remi hade som 2 sidor där ringas det sett i det sista sättet. Vad i steg. Vad är det man huxar man hur jag vet inte att det kommer huxar det så. Nej. Och så reagerar jag. Nu får han 2 så då på 16.
Ja, han lukkar. Ja. Hatta sett den norska i Remi vekk. Hamrande ura första där. Ja, det var stål i länga banan. Ja, Dr. Remi alltså där. hatta norska i Remi Så är vekk. spårningen. Det ser man nu på förra tror vi utlägg. Ja, det vänt. Det ser ut som Jan tror inte på det. Nej. Och börjar nu vi tripplar och får så gott kast ut. Kan nu? Att det Kan ja, nu? orkar. För han kommer på förra tror nu. Ja, det är 22. spårning är det vad det väntar. Det är Men ja. Remi 6 mål är fejder, där förväntar vi den lucka. Ja, ira lucka. Mm. Tøyra lucka. Tøyra det andra sidan. Det är spännande. Är inte avgör shot om såna för att. Nej, det är inte avgjort. Vi Jag vet ska hur gå stort det ut för är. tripplarna. Det är bäst till. Jag kan Ja, inte ja. gå. Så är vi alltså. Han har ju inte tripplarna nu. Jag var ute Remi färt i garanti för tripplar nästa kvar kast det. 6 offense. Charles Rush. Han ligger de andra. Alltså vi utlägger då så jag tripplar han så liknar klart ordet grabban John. Ja, hvis han är utlägsen färden trippel nu så är han så mycket längre framför att vi måste räkna vi har vunnit sett. Och det var nog så gott kasta där där för det. Det blir gott. Så där här på lite pivers då ska bara lägga på illen detta nu tripplar ner men. Jag kan ju rätta allt det är essentiellt. Ja, det går fram. Det måste sitta att här. Det är så då inte trusch. Det var inte ja vad men det var så det är så det var nog snägga göra. Jag tripplar nu gör en. Vi kan nu. Finns det nästan på så är det mycket så tre. Så är det. Vi kan nu. Nu är det knappt helt ner i att hör komma på förra tror jag. Det är nog spännande grej. Om du säger att det nu så då kan det kanske. Ja, vi spolar man för när kan tripp. Om kan. Ja, det nu nästkasta. Nu nästkasta. Ja, jag ser väl längt väck. Ja, så jag kan nu. Fyra tror jag. Kött kommer igen. Ja. Han tar 5 minuter från förra till förra tror jag. Utlägger det med. Och 6 match på den. Det ska få gott utlägg då så är han i. För annars för att få inte utlägg. Ja. Men Jan ska bara fylla. Ja, han tror på det nu. Ja, det gör han nog. Det gör han. Okej. Han är alldeles smart säker på att han är nej, han fick snukt en trippel nu igen. Men det är inte sagt det han ger det kvar. Så det är otroligt gott spalt. Han tripplar kvar till Öjnas för. Riktigt jävla för att så trippel ner. Trippel nu så är det viktigt. Ja. Det är alltid gott att få en trippel att svinga upp i ändan hvis du är två vanliga bollar. Så det har Remi Trusch kaffe Remi nu. Jag tycker Remi för att nu känns det. Remi tycker vi huxa det som två huxa utan vi måste ha känna så kombination. Ja, jag tycker han fel nu känns det. Här rockar vi igen. Så det är 20 eller Ja, okej. Så vi nu känns så för en trippel här var det. Ja, men nu får han spruta. Så det 108 Trusch. Ja, nu får det här var utspruklingen. Det spruta nej. Nej. Jan får trippel första boll. Tar det sin rörelse. Ja. Men så får han 5 och så kommer han inte normalt lugga. Chans så för nästa boll 20 är så cheat jag för att sista bollen att det är mest logik. Ja, det är han färdig. Det är han färdig. Så nu får Remi ett gott tal. Jan kan inte lucka. Så det är släpper till att det blir 8 Trusch. Ja. 8 Trusch är gott tal här. Det är gott tal. Det har varit just på samma mata, men det är gott tal, jag vet. Det blir slack. Kallt det blir slackare Remi rätt trippel. Kör det mot landstorm Ryssland för trippel. Vad kör det så? Nej, det var inte. Så 6-8 tror jag. Vad landstorm Ryssland i fjör, där för ett trippel. Och räkar han då färs runt om 16 på att nästa boll. Det är inte något som för ett trippel vi 8 tror jag. Ja, det är väl sånt att säga men Jan Røyne nu har fått trippel Lucha och han tjejer 3 vet du. De tjejer tror jag. Grafik sig alltså han tjejer 3 tror jag. Han vill trippel Lucha så gick det för topp på att det. Stod du tjejer 3 tror jag. Nu att det match på där. Tror på Jan, där fick han det inte. Här första boll.
Oj, så en tofta finalen. Sedna semifinalen, Leo. Rein tofta finalen. Rein tofta finalen. Det är så jag så där. Etla, ta jag fela jag tofton. Wishingar, Reed Wishingar, och så. Ja, men det är det. En lite låta så vill jag kvinna. Men ja, ta nästa skron joken, ja. Till kvinnofinalen. Den gänga 5 minuter så är vi där vid kvinnofinalen.